Hej, det ska handla om ekvationssystem och att lösa ett ekvationssystem med en algebraisk metod. Och den här metoden som vi börjar med här kallar vi för substitutionsmetoden. Vi har det här ekvationssystemet som vi ska lösa. Och vad jag gör när jag använder den här metoden, det är att ur den ena ekvationen så löser jag ut en av variablerna, alltså y eller x. I det här fallet så ser jag att det är ganska lätt att lösa ut y här, för y står ju utan någon faktor framför här. Så jag löser ut den och då får jag ju helt enkelt addera med 5x och får 2 plus 5x på höger sida. Jag skriver om ekvationssystemet så jag håller det samlat hela tiden med den här klammen. Och vi ser att den nedre ekvationen är precis samma ekvation fast jag har skrivit om den på ett annat sätt. Så det står där y är lika med 2 plus 5x. Och för att vara tydlig med vad jag gör hela vägen så kallar jag den första ekvationen här för 1 och den andra för 2. Och vad jag nu ska göra det är att jag ska ersätta y där med 2 plus 5x. Substitution betyder ersättning. Så då gör vi det. Och talar väldigt tydligt om här att 2 sätter jag in i 1. Den andra ekvationen där sätter jag in i den första. Och då blir det ju 3 gånger. Jag byter ut y mot 2 plus 5x. Och jag har kvar där minus 4x och så lika med 17. Sen ska jag förenkla det här. Jag multiplicerar in 3an där i parentesen så jag får 6 plus 15x och sen hade vi minus 4x och så lika med 17. Det vi ser här nu det är att jag nu har en ekvation som bara innehåller x. Det var ju det jag lyckades med genom att göra den här substitutionen. Och då kan jag ju lösa den. En obekant och en ekvation, det går bra att lösa. Så jag fortsätter att förenkla lite grann först. Det innebär att jag får 16 plus 11x lika med 17. Jag minskar med 6 och får 11x är lika med 11 och ser att x har lösningen 1. X är lika med 1. Då har jag bestämt x-värdet men jag är inte färdig med ekvationssystemet förrän jag också har bestämt y. Och då, om vi backar tillbaka till ekvationerna jag hade från början här, eller från de här till de här kan vi ta. Så innebär det att det x:et jag nu har fått fram som var en etta kan jag stoppa in i antingen den ekvationen eller den andra och på så sätt få ut y. Jag väljer att sätta in det i den här andra eftersom det y frågas efter så blir det enklast i det här fallet. Och jag är tydlig med vad jag gör så jag säger att det där x:et sätts in i tvåan och då får jag y är lika med 2 plus 5 gånger 1. Och jag ersätter x med en etta. Och lösningen är alltså 7. Och jag levererar mitt svar på ett tydligt sätt med den här klammen där jag skriver att x är lika med 1 och y är lika med 7. Vi tittar på det här exemplet. Bestäm skärningspunkten mellan linjerna. Y är lika med minus 0,25x minus 0,5 och y är 0,75x minus 6,5. Ja. Det här hade jag naturligtvis kunnat göra genom att rita upp den och läsa av. Men nu har vi en algebraisk metod. För att bestämma skärningspunkten är ju detsamma som att lösa ekvationssystemet med de där två ekvationerna. Så där ser det ut då. Och i det här fallet så behöver jag inte göra någon lösa ut någon av variablerna. För båda står ju nämligen på det sättet att y är ensamt. Och då kan vi tänka så. Att jag byter ut det ena y:et mot vad andra y:et står för. I det här fallet säger jag att jag sätter in 1 i 2. 1 det betyder att jag byter ut det y:et mot det här uttrycket. För 1 säger ju att y är lika med det där. Det y:et byter jag ut och ser ut så här. Minus 0,25x minus 0,5 är lika med det högra ledet. Och gå vidare genom att lösa x:et. Jag samlar ju först x på höger sida eftersom den x-termen är större än den där som är minus 0,25x. Jag adderar med minus 0,25x och får på höger sida 1x.
Så 1x minus 6,5 är då lika med minus 0,5. Jag ska lösa ut vad x blir. Jag har x där. Jag måste addera med 6,5 på båda sidor. Och då får jag att x är lika med. Här blir det då 6 minus 0,5. Det vill säga x är lika med 6. Och nu kan jag ju enkelt bara bestämma y-värdet genom att stoppa in den sexan i den ena ekvationen. Och jag valde att sätta in det i den andra där, i ekvation nummer 2. Jag hade lika gärna kunnat välja ettan. Jag sätter in 6 istället för x och räknar ut vad det blir. Det blir helt enkelt 4,5 utav den första produkten där och så minus 6,5. Jag landar på minus 2. Och jag samlar lösningen på ekvationssystemet så här. Men sen börjar jag naturligtvis svara på frågan. Frågan var i vilken punkt skär de varandra, så jag bör också då slutligen svara. De linjerna skär varandra i punkten 6 minus 2. Vi sammanfattar det hela. Substitutionsmetoden är en algebraisk metod att lösa ett ekvationssystem. Och det innebär att man löser ut en variabel i den ena ekvationen. Och det uttrycket man får ersätter då denna variabel i den andra ekvationen. Och sen löser man den nya ekvationen man får. Och slutligen bestämmer man den andra ekvationen med någon av de två ekvationerna när man har kommit så långt. Så var det med det. Tack och hej!